Välkomna att fira gudstjänst i domkyrkan idag, som är domsöndagen, där ämnet för dagens gudstjänst är Kristi återkomst. Välkomna ska ni vara som finns här i kyrkan, och välkomna alla ni som deltar i gudstjänsten via vår utsändning på nätet. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar, och de finner vi på sidan 1571 i psalmboken. Idag har det varit lite rörigt, för vi har fel på datasystemet. Vi har inte kunnat skriva ut några inläggsblad, och det är en hel del andra utskrifter som vi heller inte har kunnat göra. Så jag får läsa innantill. Präst i dagens gudstjänst är Mats Johansson Flygg, och det är vår domkyrkoorganist Jörgen Martinsson som spelar. Han kommer att spela som postludium idag, Acclamation ur suite medieval av Langlais, och det lär vara ett storslaget musikstycke. Dessutom medverkar församlingens kyrkvärdar och vaktmästare. Kollekten idag är en församlingskollekt, och den tillfaller julänglarna. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Julänglarna fyller en mycket viktig funktion. I dessa tider, dels är det kallt, och dels är det många familjer som lider av inflationen och av andra ekonomiska bekymmer. Det är familjer som lider nöd, och därför är det viktigt med den verksamhet som våra diakoner nu står för, att dela ut hjälp till nödlidande familjer. Vi anbefaller den här kollekten på det varmaste. I mässan firar vi nattvard. Då tillämpar vi intinktion, och det innebär att du får ta emot brödet i din hand och därefter doppa det själv i vinet. Det går också att få en välsignelse istället för att ta emot nattvarden. Och då lägger man sin högra hand på sin vänstra axel som ett tecken till att man vill ta emot välsignelsen. Våra oblater är glutenfria, vinet är alkoholfritt. Vi kommer som ingångssalm idag att sjunga salmen 38, för att du inte tog det gudomliga dig till en krona. Låt oss be för dagens gudstjänst. Gud, så som du möter oss med kärlek, vill vi möta dem som hungrar och törstar i världen. I Jesu namn. Amen. Och nu hör vi klockringningen.
Ett inledningsord tycker jag ska vara tillgängligt för alla. Därför har jag valt orden som står på baksidan av vårt program för gudstjänsten idag. Och jag tänkte vi till och med ska läsa det tillsammans, för det är väldigt fint. Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen. Och funderingarna kring det här visar på den här dagen. Idag firar vi den i den violetta, eller den här färgen jag bär idag också. På andra ställen i vår kyrka så firar man den i vitt. Och det kan vara intressant att se. Frågan är vad domsöndagen betyder för oss. Ifrån tidigare i livet, idag, men kanske framförallt också för framtiden. Och den frågan ska vi ta med oss. Och vi ska få förbereda oss på det enklaste av alla sätt. Och det är att vi tillsammans ber med den korta bönen om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet. Och förlåt mig för Jesu Kristi skull, vad jag har brutit. Himmelske Fader, tack för bytet som du vill dela. Att vi får byta vår oro och våra problem. Att du tar emot dem och ger av din kärlekskraft. Därför säger jag till dig som delar tanken på att få byta. Herren Jesus Kristus befriar dig. Han vill ge dig förlåtelse för det som du ber om. I Jesu Kristi namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helig Herre Gud, helige Fäder, helige barmhärtige Frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Som Gud älskar.
Då ber jag dig, Carl Gustav, att du tar oss med i dagens bön. Och ni kan få vara med i den om ni vill också. Och den finns på sidan 1568. Varsågod. Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Evige Gud, som inte vill att någon människa går förlorad, vägled våra hjärtan och tankar med din ande, så att vi lever efter din vilja, med din rättvisa dom för ögonen, och sedan får vara hos dig för evigt. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och vi ska läsa dagens gammaltestamentliga text. Och den är hämtad från profeten Hesekiel. Och den ingår i en mycket lång profetia. Vi kommer att läsa ur det 47 kapitlet, men profetian börjar redan i det 40 kapitlet. Där det uppenbarar sig för Hesekiel en man som glänser som koppar, som profeten skriver. Och när vi så småningom kommer fram till det 47 kapitlet, så blir profeten förd till templets förgård. Han ser hur det rinner ut vatten under dörren till templet. Och mannen ledsagar honom längs det vattnet, och det blir bredare och bredare och djupare och djupare, så att det är en stor flod. Och det är där dagens gammaltestamentliga text kommer in. Vi läser från det 47 kapitlet, verserna 6-12. Herren Gud sade till mig: ser du människa? Han förde mig tillbaka till strandkanten. Då jag kom tillbaka såg jag att det växte tätt med träd längs flodens båda stränder. Han sade till mig: detta vatten flyter genom landet österut, strömmar ner i Jordandalen och rinner sedan ut i havet, så att det salta vattnet där blir friskt. Där floden rinner ut ska det vimla av liv i vattnet. Fisk ska finnas i överflöd. Där detta vatten rinner ut blir allt vatten friskt. Där floden rinner ut kan allt leva. Fiskare ska stå längs stranden från en Gadi till en Eglajim. Ska deras nät ligga på tork. Fisk av alla de slag ska finnas där, i samma överflöd som i Medelhavet. Men gölar och dammar ska inte bli friska. Det tjänar till utvinning av salt. Längs floden, ut med båda stränderna, ska alla slags fruktträd växa. Deras blad ska inte vissna, och deras frukt ska aldrig ta slut. Varje månad bär det ny frukt, ty de får sitt vatten från helgedomen. Deras frukt ska ge föda, och deras blad läkedom. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Episteltexten, och den hämtar vi från första Korintierbrevet. Varsågod, Karin. I församlingen i Korint hade det uppstått meningsskiljaktigheter om huruvida uppståndelsen fanns eller inte. Därför undervisar Paulus församlingen om detta. Vi läser vad Paulus skriver i första Korintierbrevet, det 15 kapitlet, verserna 22-28. Liksom alla dör genom Adam, så ska också alla få nytt liv genom Kristus. Men i tur och ordning. Först Kristus,
och därefter vid hans ankomst det som hör till honom. Sedan kommer slutet när han överlämnar riket åt Fadern. Då har han förintat varje välde och varje makt och kraft. Ty han måste härska tills han har lagt alla fiender under sina fötter. Den sista fienden som förintas är döden. Ty allt har han lagt under sina fötter. När det heter att allt är lagt under honom är naturligtvis den undantagen som har lagt allt under honom. Men när allt har lagts under honom ska sonen själv underordna sig den som har lagt allt under honom, så att Gud blir allt överallt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och så sjunger vi tillsammans psalm 172. Så får vi upplyfta våra hjärtan till Gud och lyssna på dagens heliga evangelium. Jesus sade, med himmelriket är det också som när man lägger ut ett nät i sjön och får fisk av alla slag i det. När det är fullt drar man upp det på stranden och sätter sig ner och samlar den goda fisken i korgar och kastar bort den dåliga. Så ska det bli vid världens slut. Änglarna ska gå ut och skilja de onda från de rättfärdiga och kasta dem i den brinnande ugnen. Där ska man gråta och skära tänder. Så lyder det heliga evangeliet. Var det du, Kristus?
Det är en gammal upplevelse som blev ny för mig. För 49 år sedan så stod jag också här uppe i predikstolen. Och jag har förstått att det är den vana som ni har här. Så jag inbegriper mig i den här. Ja, jag har varit här några gånger under åren, men då har jag använt ambon där nere. Idag ska vi prata vatten, för det är viktigt. Vatten som utgick ifrån den östra delen av templet. Och på något sätt letar sig iväg här, ner emot dalen till Döda havet. Men också till det friska vattnet som blandades i då Jordan. Och här var det mycket fisk tydligen, och man la ut och man drog samman näten och fick upp mycket fisk. Det här är något som hör till också vår egen kultur att göra på det sättet. Men något som har blivit lite konstigt, det är det här med, ska vi kalla det för domsöndagen. Den är för mig då Kristi återkomstdag. Lasse Lucidor, en inte helt okänd bo ifrån västkusten, han tänkte på det här med domens dag, att den blir nog inte så besvärlig, för det är ju Herren Jesus, min kompis helt enkelt, som ska vara domare. Och det kanske är ett väldigt snabbt sätt att bli av med den här dagen. Men jag ville ändå gå tillbaka och titta, var kommer det här med dom ifrån då? Vad betyder det? Ja, det är ju så att vi har den judiska kulturen. Jesus var ju jude som följde med. Och efter det att vår vän Titus, han som fick en triumfbåge i Rom, hade gjort rent hus i det dåvarande Israel och så här, så började den judiska menighetens äldste och skriftlärde att fundera på här, hur ska vi kunna få någonting framåt? Och då började man att tänka i fråga om mishvoter, det vill säga stadgar för den verklighet som skulle vara här. När man inte längre fick vara ett eget land med en egen kyrka, eller förlåt, ett eget tempel. Varför tar jag upp det här då? Jo, därför att det är faktiskt härifrån som tanken på då dom kommer. Men dom betyder inte då vad vi tror, att det är något juridiskt, att den som är skyldig ska få plikta eller något sånt. Utan det handlar istället om alltings återställelse, eller med det finare ordet apokastasis. Och det handlade om hur man skulle möta Gud och det som hände med, ska vi säga, växtligheten. Och då går man tillbaka och tittar lite grann här, bland annat på det här med våra bilder av skapelsen. Gud tillsammans med Herren Jesus är ju de som skapar. Och 6 dagar så skulle man se till så att allt liv kom till. Och på slutet ska ni få en liten rolig anekdot, men den tar vi inte nu. Utan istället så ser vi på det här med att vart 6:e år så skulle också vårt jordbruk få en viloperiod av 1 år. Detta la man ihop här och så fick man 7 enheter. Och 7 gånger 7 blev 49 när jag gick i skolan. Och det 50:e året blev ett jubelår istället. Då hade Gud dömt, eller gett en dom
till allt som växte. Och då fanns det möjligheter till att jubla. Ja, det står till och med så att floderna skulle klappa i händer och lite av varje här. Och det är, tror jag, viktigt här. Om man ska fundera lite grann på det här med dom och så istället, så är det ju på det sättet då att man har en nyårsdag, Rosh Hashana. Och då skriver Gud ner gärningar, men också domslut för människor. Men han skriver inte under, utan först 10 dagar senare kan detta ske på försoningsdagen eller Yom Kippur. Människan har alltså 10 dagar enligt den typen av domstanke på att ångra sig och göra goda gärningar. Och i så fall kan Gud besluta att inte sätta sitt sigill, utan istället dra ett streck över det gångna årets misslyckande. Det här tycker kyrkan var jättebra här, så fram på 1200-talet så kommer kyrkan till tankar på att också göra något liknande här. Och då ville man skaffa sig mer makt och mer pengar förstås här. Och då inför man något som kallas för avlaten. Och det handlade om att man på något sätt skulle kunna köpa sig fri från det där som inte hade blivit riktigt rätt. Inte hade blivit något utifrån kärlekens tankar. Martin Luther gör ju, som vi vet, uppror emot de här tankarna. Och han säger det efter många år med tankar om Gud och Guds närhet. Att det får inte vara så att kyrkan ska försöka skrämma människor till tro. För då blir det ju en dömande Gud. Och han hade mött också den kärleksfulla Gud. Och det bibliska begreppet dom har alltså ingen som helst koppling till varken domstolar eller juridik. Utan det var, som jag upprepade tidigare, hade med jordbruk att göra. Jag vill komma in på något som är kanske ännu viktigare för mig. Och det är just detta att vi som människor behöver kunna se hur våra liv då utvecklas. Ibland gör vi det som vi förstår inte är rätt. Och ibland så känns det som att det goda vi ville göra, det blir inte. Och det onda som vi helst vill undvara här, det händer ändå. Och det här är en del av just den här befrielsedagen, Herren Jesu Kristi dag. Och varför är det på det sättet då? Jo, därför att kärlekens Gud, han sänder sin son in i världen för att ge oss möjligheter till ett evigt liv. Träden jublar och floderna klappar händer när Gud kommer för att döma. Ja, det är ett sätt att se på det. Jag går vidare med att säga också att vi alla kan få del av detta med återställelse. Nu skapar jag en ny himmel och en ny jord. Det som varit ska man inte mer minnas, inte längre tänka på. Nej, gläd er och jubla för evigt över det som jag skapar. Och det är det som kanske är det viktiga här. Att den här dagen vill påminna oss om att Gud inte bara är den som har skapat, utan den som vill upprätthålla. Jag går vidare med Bibeln. Jag har nog kvar den där nere kanske, men det spelar ingen roll. Våra vänner judarna har ju en hel del, ska vi säga, glada berättelser eller
skojiga historier. En tar just upp det här tillfället när fadern och sonen är på den sjätte dagen och fadern funderar lite grann här, men kan det vara vettigt det här att ge människorna en fri vilja? Och därför enligt den här rabbinska traditionen så säger han till sonen: skulle du som nu har varit med och skapat också kunna ta ansvar för att rädda om det skulle gå fel här? Och Jesus han svarar direkt: ja visst ska jag göra det. Tack för att ni har lyssnat. Ta med den tanken här. Domsöndagen handlar alltså om en befrielse, en möjlighet till upprättelse och till en glädje som vi också ska få sjunga om efterhand. Men nu först härifrån predikstolen så ska jag be om hjälp. Och det är att vi får dela också trosbekännelsens ord med varandra. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då tror jag att vi ska försöka med lite meddelanden också här när jag är kvar här uppe. Och det kanske inte var några, Karin, eller? Nej. Det är så att när den kommer på ett nytt ställe så gör den alltid några fel här. Men den lär sig lite grann på det. Tack ska ni ha. Psalmen 285.
Varsågod. Gud, hjälp oss i din värld att leva med den sista tiden i tankarna. Hjälp människor, folk och länder att leva så att vi kan stå för våra handlingar när vi möter dig och får se sanningen om våra liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp oss i din kyrka att leva med den sista tiden i tankarna. Hjälp oss att leva ett gott liv som kyrka. Ge oss mod att vara ärliga inför oss själva, både om vad vi gör och om vad vi borde göra. Vi ber att du öppnar oss för din kärlek också när vi inte räcker till. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp oss var och en att leva med den sista tiden i tankarna. Som människor på gott och ont, längtande, trasiga, ber vi dig. Se till din sons kärlek och hans seger på korset. Då kan vi leva i glädje och tillit. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Då ber vi för alla som döps och får del av kärlekens närhet, kärlekens evangelium. Vi ber för dem som har ingått äktenskap. Och idag ber vi särskilt för Rainer Vuorisalo som var född 1936, den 29 oktober. Tack för allt som han fått vara, det han har betytt och det han har fått ge. Låt ditt eviga ljus få lysa för honom, och vi låter våra klockor ringa. För alla som sörjer, omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Ditt kors skall skina för min blick när sist jag somnar in, o Herre Jesu Krist, då viker natten. Morgon bräcker klar, i liv i död, bliv Herre hos mig kvar. Då tror jag vi ska ha en psalm igen, stämmer det? Nummer 317. Thank you.
öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa, välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. I honom ger du oss en framtid och ett hopp. Vi vakar och ber med din stora dag för ögonen och firar denna nattvard som himmelrikets måltid, för att en gång få göra det på nytt i ditt rike. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet, och räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Brödet, förlåt, vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Passa på att dela det med någon som finns i din närhet. Mm.
Välkomna. Vi har gjort i ordning och ni får komma. Alla är välkomna. Emot Jesu Kristi kropp och blod. Han ska välsigna oss med evigt liv. Amen. Låt oss gå i Herrens frid. Låt oss tacka och bedja. Lovad är du och välsignad i evighet. Lovad är du som bjudit oss till denna fest. Lovad är du som vakar över oss och som är med när evighetens sol
stiger över tidens horisont. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Himmelsk välsignelse vill Gud den allsmäktige ge oss alla. Han är Fadern, skaparen av livets alla möjligheter. Sonen, vännen genom livet, men också den heliga anden, den kärlekens kraft som vi ständigt söker och som jag tror vi kan dela med varandra och med Gud. Mina vänner, ett avslutande sändningsord ska jag skicka med. Hur gick det med fisken? Ni vet att man drog upp nät som vi läste i evangelietexten. Och så valde man god och ond, eller vad det var fisken. Vad det handlar om tror jag är våra tankar. Gud vill ju att vi ska tänka kärlekens goda tankar. Och därför så hjälper han oss också med den här texten att förstå just detta att de dåliga tankarna ska vi få hjälp med. I Jesu namn.
Amen. Gå i frid och tjäna Herren med glädje. Thank you.
Tack så mycket, Jörgen. Nej, nu säger jag fel. Jo, Jörgen. Tack så mycket för fantastisk musik.